En morgon var ingenting som vanligt. Bamse och hans vänner gjorde en liten picknick. Alla tyckte det var roligt ända tills det förskräckliga hände. Bamse tog på sin blå luva och sprang så fort han kunde och sparkade till farmor. Skrek farmor. Bamse ställde sig mitt i vägen. Stark är han bara när han har ätit lingonsaft. Då kom Skalman åkande i sin självgående skottkärra. Flytta på det, nallplutt. Annars kör jag över det, skrek Skalman. Men uppifrån höga berget hade gamla farmor sett alltihop i sin kikare. Hon gick rulla stora klippblock ner på Bamse med lingonsaft. En missade. Leger, sa farmor. Ja, använd inte fula ord, sa Bamse. Leger, sa farmor. Skärp dig, sa Bamse. Klockan 3 på eftermiddagen kom Bamse med allt som behövs för att bygga en båt. När han gick därifrån funderade han på hur man egentligen fångar en mus. Alla båtar har tjejnamn och det snyggaste tjejnamn jag vet är farmor. På vägen hem hittar Bamse en gammal farmor. Sånt här skräp vill vi inte ha ombord, sa han. Och kasta tillbaka dem, farmor. Och flög ut genom fönstret. Skrek farmor. Då ringde hasch sup. Klockan. Den ringer när det är dags att räcka hasch. Eller att supa. Just nu är det dags att räcka hasch. Då knackade på dörren. Hjälp, jag kissar på mig, sa lille Skutt. Det här har jag väntat på länge, sa farmor. Hon gick in och stekte vulkangrillad korv och somnade.